Välkomna till julspel i Sofiakyrkan. Den här historien utspelade sig för drygt 2000 år sedan i Israel, Palestina. Och det är den historien som gör att vi firar jul. Är vetenskapsmän, astronomer som studerar stjärnor och himlaljus. Vi kommer från östens länder, har följt en stjärna som talar om att det är en kung som har fötts. En stor kung som ska komma med fred och frihet till många. Jag heter Melchior och så har vi Kaspar och Baltasar. Vi har sett en stor stjärna på himlen. En ny stjärna. Och den har vi följt i månader. Och när det är en stor stjärna på himlen som lyser så vet vi att något fantastiskt har hänt. Vi tror att det är en kung som har fötts. Och nu har vi rest i flera veckor. Och jag ser ju att stjärnan blir starkare och starkare. Så nu måste vi väl ändå vara framme. Nu får vi resa vidare. För vi vill ju lämna över våra presenter till barnet. Vi har guld, rökelse och myrra som vi ska överlämna. Men visst är det här rätta vägen till Betlehem. Jag är Josef. Jag och min Maria, vi är på väg dit. Vi har vandrat hela långa vägen från vår stad Nazaret för att skattskrivas i Betlehem. Vet ni vad en skattskrivning är för något? Jo, kejsare Augustus som bestämmer över den här delen av världen. Han vill räkna alla människor som bor här så att ingen kan smita undan från att betala skatt till honom. Denna skattskrivning måste man göra i den stad man kommer ifrån. Och därför måste Maria och jag vandra denna långa väg från Nazaret till Betlehem. Vilken tur att vi hade vår lilla åsna med oss så Maria kunde sitta på den och vila sig ibland. Åsna grå, lunka på, vi till Betlehem ska gå. Josef kär, knacka
duga där. Rum finns nog åt barnet här. I ett stall barnet skall bli ett ljus för världens all. Det är jag som är Maria. Vi har rest så långt och jag är så trött. Jag tror att barnet kommer när som helst. Josef, ska inte du börja leta efter ett rum snart så vi får någonstans att sova i natt? Jag stannar kvar här. Det är så konstigt allt som sker. En dag så kom det en ängel till mig och sa: du ska få ett barn, Maria, och det är något alldeles särskilt med detta barn. Gud är pappa till barnet och du ska ge honom namnet Jesus. När jag berättade detta för Josef blev han först arg och ville inte gifta sig med Maria. Men när han insåg att jag var en ängel så förstod han att det var sant. Ja, och sen gifte vi oss, jag och Josef. Och nu är jag här långt hemifrån bara för den här eländiga skattskrivningens skull. Och tänk nu om barnet föds här i Betlehem. Vi som inte har någonstans att bo. Måtte nu Josef ha hittat ett rum åt oss. Han har varit borta så länge nu. Men där är han ju. Josef, har du hittat något rum åt oss? Nej, Maria. Tyvärr finns inte ett enda ledigt rum. Men jag träffade en jättesnäll man som sa att vi får bo hos djuren i stallet. I stallet? I stallet. Kom, så går vi dit så du får vila dig lite. Så det har hänt något helt fantastiskt. Jag måste få berätta. I natt när jag och mina vänner satt vid elden och värmde oss så hände det något. Ja, ni kanske undrar varför vi sitter här i mörkret. Men vi är herdar som är ute och vaktar får. Men när vi satt där så kom det en ängel till oss. Och vi blev jätterädda. Men sen sa ängeln att just den här natten så har en frälsare blivit född. Och om vi ville se honom så kunde vi hitta honom i en krubba, i ett stall. Och när ängeln hade sagt detta
Då blev hela himlen full med änglar som sjöng så vackert så att vi började gråta. Låt oss skynda oss till Betlehem.
har det äntligen hänt. Det här som jag har väntat på. Titta så fin han är, lilla Jesus. Kan ni tänka er, det kom herdar hit till stallet. De kom för att titta på barnet. Och de berättade att en ängel hade berättat för dem att det är något alldeles speciellt med vårt lilla barn. Men nu kommer det någon mer hit. Nu är vi äntligen framme. Först kom vi till slottet i Jerusalem. Men där fanns inget nyfött kungabarn. Bara en arg kung som blev jätterädd när vi berättade om det nyfödda barnet. Men så fortsätter vi följa stjärnan. Och nu har vi kommit till Betlehem och till stallet. Och nu är vi alldeles säkra på att vi är framme. Att glömma allt detta som hänt oss. Jag undrar allt vem han är, mitt lilla barn. Men kanske är det så att vi inte behöver förstå allt här i världen. Det viktigaste är att veta att Gud är med oss hela tiden. Jesus kom till den här jorden för att tala om en glädje till alla människor och om fred på jorden. Vi vill önska er alla en riktigt god jul med mycket av glädje och mycket av frid. Mm.